Hej hej allihop och välkomna till min kanal. Mitt namn är Jumbomil och välkommen tillbaka till lite Minecraft här på tisdagen. Så jag spelar ju min egna singleplay-värld. Hej sa jag. Och i dagens avsnitt så befinner vi oss i vår lilla vilddjurby som vi har börjat och bygga på. Och jag tänkte faktiskt vi skulle se om vi inte skulle fortsätta och bygga lite här idag. Och idag på schemat så tänkte jag att vi skulle se om vi inte kunde ta och bygga en lada tänkte jag. Och jag har en plats som jag har valt ut. Så jag kan tänka mig och bygga en lada faktiskt. Och jag har fortsatt och bygga lite småhus här. Så det börjar ta form här nu. Man börjar nästan se att det börjar bli en by helt enkelt. Och vi ska se. Vi har tre hus där borta. 5, 6, 7, 8, 9, 10. 11 hus har vi faktiskt. Räkna rätt nu. Ja, det gjorde jag. 11 hus har vi än så länge. Men som sagt, de här vanliga småhusen bygger off-cam som sagt. Men sen tänkte jag, i och med att en lada kan vara lite intressant kanske och titta på. Och som sagt, jag tänkte vi skulle ta och bygga en här. Just här, det jag hoppar. Tänkte jag vi skulle ta och bygga en. Så jag tror att vi tar och börjar med och bygger... bygger ut, vi markerar ut helt enkelt vart vi vill ha den här ladan. Och jag har gjort så på alla de här husen så har jag byggt fyra block högt har gjort. Nu blir det här fem va? 1, 2, 3. Nej, det blir 4. Så vi börjar med att dra en liten ram runt det här hela kalaset. Det här kommer som sagt, det är lite tidskrävande och bygga sådana här hus tycker jag i alla fall. Men sen är det väl kanske det också att jag har inte varit så där mycket för att bygga hus och sånt i Minecraft innan. Utan det är på senaste tiden som jag börjar tycka att det är lite roligt. Det är därför jag ville bygga den här lilla byn här. Vi ska se här. Här ska vi nog ha en dörr sen tror jag. Vi sätter ett block där i alla fall så vi kommer ihåg det. Men vi ska se hur det här kommer gå i alla fall. Vi är snart, vi är halvvägs nu med den här lilla ramen runt om. Och vi kommer använda oss av samma block som vi har använt i den här byn. Det är egentligen fyra olika block vi har använt. Vi ska se här. Kan vi? Så. Sen här tror jag vi ska ha två dörrar tror jag. Jag tror vi ska ha en dubbel ingång här. Frågan är, jag tror vi gör så att vi tar och sätter en pelare i mitten där. Och... sen, nej, vi låter den vara det så länge. Sen tror jag faktiskt att vi ska ta och börja och lägga ut en grund här nere. Och jag tänker göra så på de andra husen. Jag tänkte blanda kobbel och vanlig smältsten. Tänkte jag mig. Men, jag har en sak gemensam på alla de här husen när det gäller grunden. Det översta lagret här. Runt om har jag bara tagit kobbel och sen ner till här så jag har blandat både sten eller smältsten och kobbel. Så jag tror att vi gör så att vi börjar med och drar ett varm vanlig kobbel runt om. Går väldigt snabbt sånt här när man väl har planerat lite eller väl kommer in i hur man vill ha huset så går det rätt fort och bygga som sagt. När jag sa att jag menar att det är tidskrävande det som är tidskrävande för mig. Nej, när det gäller de här husen som det alltid har varit för mig när det gäller hus, det är att göra tak. Tak är någonting som jag absolut inte är något stort fan utav. Jag tror vi sätter den där så länge, sen kanske vi sätter tillbaka en dark oak stock där. Sen så ska vi se här, nej, vi ska ju ha de kablarna. Vi ska se här, om vi ska ha en dörr där, så ska vi se här, hur många block har vi? 1, 2, 3 har vi här. Jag tror vi gör så att vi tar och sätter ett fönster där. Och sen gör vi även likadant på den här sidan. Och det första jag börjar med att göra det är att sätta ett block där jag sa att vi skulle ha en dörr. Så. Vänta här nu. Är det ojämnt här någonstans? Det måste vara ojämnt någonstans. Nej, det är det inte. Så gör vi. Vi sa att vi sätter dubbla fönster. Jag räknade fel på förr gjorde jag. Så det blir symmetriskt. I vanliga fall, jag brukar inte vara sådär jättepetnoga faktiskt när det gäller symmetri och sånt. Men vi har två dubbla fönster i alla fall. Sen på den här långsidan häråt så tror jag inte att det kommer bli att vi sätter några dörrar där. Kanske att vi kommer sätta några fönster sen. Jag tror att vi gör
Så, nu har jag inte räknat de här blocken här, har jag inte gjort. Men jag tror det blir lagom så att... Nej, vi kan ta fönsterna där. Fönsterna kommer bli... Här kommer de bli. Så. Vänta nu, det kommer nog bli ett... Kan vi ha fönsterna där? Vi har 2, 3, 2. Nej, det kommer inte bli rätt där. Det kommer bara bli en här. Ja, vi får se vart vi kommer sätta det fönstret där. Vi kommer nog... göra... Så! Kommer nog bli... Har vi 2, 2, 2. Ah, vi får se vad det kommer sluta i. Jag lovar, jag är inte färdig där än. Men vi ska ha en dörr på den här långsidan i alla fall. Sen ska vi se här, kan vi få till det här på något bra sätt? Vi har ett fönster där och så. Nu är det likadant, va? Jag tror det. Det ser likadant ut. Kan vi ta bort den här pelan här, eller det här blocket där, för vi vet att vi kommer ha en dörr in här. Som sagt, jag försöker få till ganska många dörrar på de här husen i och med att det är en by där det är villiga. Förhoppningsvis så, jag tänkte faktiskt, skulle hoppas att vi skulle inte behöva bygga någon villiga farm här, hade jag hoppas. Utan att vi kommer få villiga ändå. Och jag inte minns fel, vi började med att ta upp villiga ifrån den här zombiespånen som jag gjorde i ordning med den här gränsen. Och jag tror vi tog upp 5 vilja, och nu är det 10 i alla fall vilja, så att de förökar sig gott och väl, gör de. Sen tror jag faktiskt att det är så att ibland när vissa vilja vandrar iväg till de husen längst bort, så vet jag att jag tror faktiskt inte de räknas i byn, och det känns inte sådär. För det känns som att de andra viljorna börjar föröka sig då. Jag vet att du kommer ha en dörr häråt med 2 dörrar. Där är det en, och sen kommer jag ha 2 här också. Det blir inte likadant. Men det bryr mig inte så mycket om. Men i alla fall, vi ska se här nu om vi inte kan bunga på någonting som kommer likna ett tak. Men jag tror att vi tar och fyller i lite här. För jag tänkte vi skulle ha som ett litet loft här uppe nästan. Hade jag tänkt mig. Vi tar och sätter en vanlig oakwoodplank. Förresten, egentligen kanske vi skulle ha slabbat det här. Nu när jag tänker efter. Nej, nu har vi bungat med och sätta plank. Så nu blir det hela plank. Men som sagt, vi kunde lika gärna slabbat det. Frågan är, ska vi ha det här loftet över halva? Jag tror vi gör så här förresten. Vi slabbar så långt. Och sen tror jag vi tar och tar bort den här raden igen. Och ska se här nu. Blir det för mycket kanske att köra halva? Jag tror det gör det faktiskt. Hade vi några enderpöler på oss? Det hade vi inte. Och inga stegar heller. Så vi kommer väl få leva med oss och göra pelare överallt nu när vi ska upp och ner, antar jag. Vi är så att vi tar bort den här också. Gör vi. Nu var ju inte det här halva, var det inte. Men jag ville se hur det ser ut. Vi ska sätta tillbaka en rad här. Men jag tror vi tar och kör okord så att vi bryter av det här lite. Så. För okorden inne i det här huset, det kommer inte synas så mycket. Det kommer inte vara så mycket okord, kommer det inte vara. Sätter vi en där. Sen har vi en. Nu ska vi ha 2 dörrar in här. Så jag tror att vi sätter en pelare här med okord. Precis som att det blir som en liten pelare som håller upp allting, tror jag. Men jag tror inte vi ska inte hålla på och dekorera så mycket invändigt, tror jag inte. Inte nu i alla fall. Sen ska vi se här. Nu ska vi göra en övervåning utav det här också. Och det här huset är ju väldigt brett mot vad vi har gjort innan. Är det. Men vi ska se här. Ja, men det börjar ta form i alla fall. Det bör bli någonting. Och vi kommer inte upp. Jag hoppas vi skulle komma upp. Nu får vi ta och göra en pelare igen. Sen när jag har gjort de här taken på de här husen, så har jag alltid gjort så, och ni tittar, jag har blandat där också. När det gäller taken här, jag har börjat med att dra ett yttervarv. Det är det fel, ser jag. Det ska det vara kobbel. Jag har börjat med att dra ett yttervarv runt taket med kobbel, och sen har fyllt i med darkwood trappor har jag gjort. Så jag tänkte vi skulle se om vi inte kunde ta och försöka göra likadant här. Så vi tar kobbel först och främst. Och sen tror jag att vi är så att vi tar och gör... Kan vi göra så där?
Om vi ska titta på det taket bredvid här så att det blir någorlunda likadant. Som sagt, jag vill ju ha lite takhöjd här inne vill jag. I och med att jag vill helst ha ett loft där. Och det gör ingenting för det är lite högt i det här loftet heller. Så jag tror att vi tar och pillar upp en. Så sen tror jag faktiskt att vi tar och kör på här med just lite kobbel. Jag tror faktiskt att jag kommer hålla på. Kommer nog ta lite tid för mig och pilla med det här taket här. Så jag tror att vi är så att vi tar en liten paus tror jag, så återkommer jag sen. Det jag kommer göra sen nu också här, det är att jag kommer gå ut ett snäpp här också. Nej, kan jag inte sätta den där? Måste upp och så. Nej, blir upp och ner. Så att det kommer göra så att det blir som en liten överhängning här kommer vi köra på det här taket. Nej, jag får nog ta det där nerifrån. Det känns sådär. Men som sagt, jag återkommer sen när vi är färdiga med det här taket. Och som sagt, det kommer ju bli två varv här med kobber. Det kommer bli ett här och sen kommer det bli ett utanpå. Och sen så fyller jag på med vanlig darkwood trappor och vanliga plankor. Så där, det blev ett tak allt blev det och det blev väl hyfsat bra blev det väl. Jag har inga enderpearl på mig så. Det ser rätt bra ut på håll i alla fall blev det, men om man kommer framifrån så här och tittar så det är rätt platt är det. Det blir det helt enkelt. Det blir så högt annars det här taket nästan tycker jag. Om man skulle fortsätta upp och köra trappor. Skulle man, det är för att man skulle ta och slabba upp kanske lite. Men nu håller det här ladan i alla fall. Den håller ungefär samma höjd som resten av husen. För som sagt, hade jag fortsatt med trappor, då hade det här huset blivit mycket högre. Så det får vara platt på toppen från den här ladan var helt enkelt. Men i alla fall, nu har vi taket klart har vi. Som sagt, om ni tittar här, det är nästan bara trappor hela vägen. Där är det ett hela block uppe och sen fortsätter upp med trappor. Sen här på mitten också satt jag upp- och nervända trappor. Och sen här invändigt också så är det upp- och nervända trappor. Men jag tycker det fungerar faktiskt. Och sen här på sidan också så har jag gjort en liten abrovinkel. Så att säga. Jag satt även här nere så har jag satt ut en slabb har jag gjort. Så att det nästan blir som en fotbräda. Kan vi? Åh. Kom igen! Kom igen! Nej! Nej! Men du, mycket liv har du! Men vad har jag för svärd förresten? jag vet inte, jag provade och på den här sidan provade jag också och sätta en sån här rand så det bryter av med den här kopplen. Men jag vet inte vad jag ska ha det, jag har inte gjort det på framsidan här, jag har inte gjort. Om ni ser det. Jag vet inte vad vi kommer ha det på de här långsidorna heller. Men i alla fall, vi ska ta och bygga en vägg här nu på insidan också. Sen är på, här kan vi sätta lite facklor. Vi lyser upp lite. Kan jag även göra. Där, så! Sen här på insidan så... jag tror vi kan göra så här förresten. Jag tror vi kan dra upp... så, vi drar till brightness gör vi. Så, kanske ni ser lite mer. men i alla fall, den här bakväggen har jag gjort färdigt bara för att det ska gå lite smidigare. Sen har jag gjort ett innertak gjorde jag och det tog jag också sån här okvord. Och jag satte längst ut på kanten här så satte jag trappor upp och ner bara för att få en kant gjorde jag. Och sen slabbade jag innertaket här också. Så det blir samma som på sidorna här. Men som sagt, vi ska ta och göra den här kortväggen här. Och... vi ska göra likadant som jag har gjort på den andra sidan. Och jag vill helst ha ett fönster på mitten här. Vill jag. Och vi kommer köra det 3x3. Nej, 3x4 kommer det bli förresten. Så. Så att om ni tittar här så har vi ett block upp där nere och ett block uppen taket så blir det... nej, det blir 3x3. Det här nu. Jag tror nog att jag provade nog först att ha 5 brett och 3 högt. Men det blir nästan för stort kände jag. Men jag tror att vi tar och kör vanligt glas. Även att jag vet att många i stall när de är sådana här stora fönster
på lader. De brukar köra vanliga fens brukar de. Men jag vill helst ta glas i och med att jag gjort det i alla andra hus. Det blir nästan lite fancy. fancy lada det här kan man säga. Sen här har jag också ändrat mig lite. I och med att vi har det här blocket som sticker ut här. Och den här väggen här blir rätt så rak. Så tror jag vi ska bryta av den väggen lite mer. Och sätta ett okblock här längs med kanten. Så. Så om vi går upp här igen så blir det nästan som en... Nej! Upp sa jag. så blir det nästan som en liten hylla här runt om och gå på. Får se. Kanske kommer sätta fence eller någonting här så vi spärrar av det så man inte kan gå i den delen. Men vi får se i alla fall. Men nu har vi gjort insidan här på den långväggen. Jag tror jag redan har ändrat mig förresten sedan nu. Jag tror vi tar och... Hur har jag gjort på de andra husen? Jag har blandat lite. Jag tänkte på det här, den här fotbrädan här som jag pratade om. Sätta på framsidan här. Det har jag inte gjort det på. Det har jag inte gjort det på. Det har jag inte gjort det på. Det har jag gjort det på. Jag visste att jag hade gjort det på någon sida. Men jag tror att i och med att vi inte har det på de tre husen tror jag vi tar och varierar lite och sätter en liten kant här. Kommer vi även tvungna att lysa upp här sen för det finns en risk att det kan spåna mobs där och det vill vi inte. Men jag tror att vi gör så att vi tar och hoppar upp här och sen så ska vi sätta nästan som ett par fönsterluckor kan vi säga att det kommer bli. Jag tror vi gör så och så. Vi ska se här, vi ska ha fence gate och vi ska ha trapdoor. Där har vi det. Hittar de inte först. Wooden trapdoor ska vi ha. Får ta och sätta på slabbar här också så att vi verkligen får dit de här fence gaten. Sådär, så att det nästan blir som ett par fönsterluckor det här. Men egentligen nu så, jag vet inte riktigt. Det här tycker jag är sätta så som jag gör nu. Jag tycker egentligen att det passar mer in på fönster som är ett block höga. I och med att det här är tre block hög så vet jag inte riktigt vad jag tycker. Vi kan sätta en fackla där och en där så lyser det upp lite här på den här kanten. Vi hoppar ner här nu. Tittar ni här nu. De här luckorna här, de ser nästan lite små ut. Eller de här. Man kanske skulle ta och sätta på fönstret en rad till längre ner. Om ni tittar här. Här tycker jag det ser helt okej ut faktiskt. Men det där vet jag inte. Men vi låter det sitta än så länge i alla fall. Men jag tror nog att här uppe nu så tycker jag att vi är färdiga faktiskt. Vi ska göra här nere nu också. Och jag tror att jag tar bort den här pelan här gör vi. Och sen så tar vi och sätter en cobblestone och en vanlig smooth där. Och sen ska vi in med ett par dörrar. Så. Och sen tar vi och slänger i ett par glas. Och sen gör vi likadant här att vi sätter sådana där luckor. Tror jag vi gör. Nu tar jag av dem från hotbaren. Där, vi har fyra stycken. Det är precis att det kommer räcka till det här. Så, och sen ska vi ha våra trappor som vi naturligtvis har tagit bort från vår hotbar. Där. Jag håller nästan alltid på att ta fel. Jag håller nästan alltid på att ta de här slabbarna när jag ska ha trapdoren. Vet inte varför. Men i alla fall, vi börjar komma lite vart här nu. Sen brukar jag göra så också att... nu ser ju det här... Nu tycker jag det här börjar se rätt och kaj ut. Men jag tror faktiskt vi kan... kan göra det här lite bättre. Jag brukar göra så att vid alla de här dörrarna så brukar jag markera nästan lite att det är en dörr. Och det har gjort så att jag har tagit en trappa och satt upp och ner här. Så att det bryter av lite mot den här väggen. Sen har jag även gjort så att jag satt trappor under fönstren har jag gjort. Och sen på sidorna här så har jag... Nej, vi ska, måste ha mer kobberslabbar. Satt en workbench ägna va? Bra. Så, så och så. Så där, hur många trappor har vi? Vi kan göra ett par trappor till. Så, så att vi har det. Jag tror nämligen att vi kommer... Vi kan göra förresten nu, när vi ändå står här så... kan vi göra lite mera fence gate också. Jag har inte...
ska vara ärlig, jag brukar faktiskt blanda ihop hur man gör fönstret och hur man gör vanlig staket. Men det är väl fönstret, är väl... Så ja. jag brukar nästan byta plats varenda gång mellan pinnarna och med vanliga plankorna. Jag menar i alla fall, sen ska vi ta, jag brukar ta och slabba så här också på sidan. Sen i mitten här så skulle jag egentligen vilja ha någonting som markerar här i mitten också. Skulle jag, men jag tror vi låter vara det på det där viset så länge i alla fall. Jag tror faktiskt att den här framsidan nu är nästan färdig. Skulle vilja påstå. Vi skulle kunna ta och göra lite knappar också. Och sätta ut på de här stockarna som jag har ut här. Jag gjorde så också sen efter jag hade gjort det här ramen runt här, så jag har gjort så att jag har satt ett block ut här. Har jag gjort. Det ser lite trevligare ut då nästan. Så, och den här sidan har jag även gjort klart off-camp, bara för att du ska se, bara för att det ska gå lite fortare det här. För som sagt, nu när man väl har gjort en sida, då kommer man nästan kommer jag köra samma teknik på alla de här sidorna. Så det kommer bli likadant, och likadant den här baksidan här är också färdig. Vi ska dit med på facklar här också. Jag tror att vi bara hoppar upp och sätter där vi når nu, sen får vi sätta dem högre upp sen. Så den här sidan här ser nästan likadan ut som framsidan, bara att på den här sidan är det en dörr istället för två. Men på den här sidan så tänkte jag att vi skulle ta och variera lite. Jag tänkte, för på den här sidan så tänkte jag att vi skulle ha som en liten hage nästan, hade jag tänkt mig. Men vi kör samma stuk gör vi. Det här är ju en nackdel när man gör såna här hus egentligen. Man får nästan bestämma sig vilken sida man helst vill se. Om vi tittar här nu. Tittar vi på de här fönstren nu. Så ser ni att de är inte riktigt symmetriska. Vi har två där, en där. Två dörrar, en, ett fönster och två. Men tittar vi på insidan här. Då ser det okej ut. Så man får nästan bestämma sig vilken sida man vill som ska vara symmetrisk. För som sagt, skulle vi ta upp ett block här nu, då skulle det inte se jättebra invändigt, tycker inte jag. Men jag tror att den sidan som vi kommer se mest ifrån det här huset, så tror jag faktiskt att det är insidan som man kommer se mest. För jag tror inte vi kommer titta så mycket från det här hållet på huset. Jag tror inte det i alla fall. Men i alla fall, här tänkte jag att vi skulle ha som en liten hage. Tänkte jag för våra djur. Och men vi kan ju ta och göra färdigt fönstren här bara. Så. Sen i med ett par dörrar. Sådär. Och sen har vi bara de här fönstren kvar att sätta dit. Så. Så, och sen ska vi även ha de här trappdörrarna. Sådär. Nu börjar det här faktiskt bli färdigt, som sagt. Vi ska bara dit med ett par slabbar också. Vi sätter det på varje... Oj! Oj! Det vill inte riktigt ibland som en annan vill. Sådär. Sen här, som sagt, så hade jag tänkt att vi skulle ha som ett litet tak ut. Nästan. Så det blir som ett litet tak över det här stallet här. Och... jag tror inte vi kommer att köra så det är jättemånga block ut. Jag sa ju att vi skulle ha mer slabbar. Så jag tror vi kan ta bort de här också förresten. Nej, den kan vi inte ta bort. Vi kan ta den. Så. Vi tar och gör lite mer. Det går inte bra nu. Det går inte bra alls. Vi tar och gör. Så gör vi. Kommer börja med cobblestone säger jag nu. Det kommer inte räcka här nu. Nej, så jag tror att vi tar och sätter ut. Nu har vi två block ut ifrån den där fotbrädan som vi sa där. Frågan är. Ska vi sätta en till eller blir det lågt? Vi är nästan tvungna att sätta en till, ser jag nu. Är vi, för jag tänkte vi skulle sätta som staket upp här sen. Ska vi ha ett ända ut dit kanske förresten? Hmm.
som sagt, beslut. Nej, vi gör så här, vi helt enkelt. Vi tar bort den. Och gör så. Sen så sätter vi inte det här längre ut. Gör vi inte. Gör vi likadant på den här sidan. Kan vi göra det här nu förresten? Så, det blir likadant va? Jag tror det. Här ska vi ha dit en knapp också. Och där också. Sen gör vi likadant på de sidan. Nu är det färdigt på en sidan i alla fall. Tror jag. Kanske. Att vi kommer ändra oss. Sen, nu skulle jag egentligen ha med cobblestone, men det har jag inte. Men vi tar också ett lite sprosfens här. Så. Och sen tänkte jag att vi skulle ha cobblestonefens här längst ner. För jag tror vi kan plocka undan här lite. Kommer ändå ta bort den här muren snart. Så, nu skulle jag faktiskt vilja påstå att det här själva huset nu är så gott som färdigt på utsidan. Kanske att, nu ser jag det. Kanske att vi gör så att de här två lagerna som vi satte dit är det här och det här. Den raden och den raden. Kanske att vi byter ut den, byter ut den mot okslabbar. Kanske vi gör, vi får se helt enkelt. Men som sagt, har man väl kommit på vilka block man gillar att bygga med så är det bara att försöka och prova och bygga. För som sagt, jag vill ju påstå att jag vill inte påstå att det är sådär jättesnyggt. Men jag tycker att jag bygger bättre nu än vad jag har gjort tidigare i alla fall. Och ju mer man bygger och provar saker, ju bättre blir man ju helt enkelt. Men jag tror vi ska göra så. Vart var det blocket ifrån? Jag såg dig. Det var inte mitt block jag tagit någonstans va? Men jag tror vi är så att jag ska göra färdigt de här hagarna här utvändigt nu som jag hade tänkt mig. Och sen tror jag att vi tar och gör lite snabbt invändigt också. Tror jag vi gör. Sen som sagt, det är inte så mycket kvar. Är det inte nu. Så det är som sagt, då börjar vi komma en liten bit på vägen här nu då. Och vi börjar faktiskt bli så gott som färdiga. Bör vi bli. Vi har bara insidan kvar som sagt. Och jag tror den kommer gå relativt snabbt som sagt. I de här hagarna också så satte jag dit några höbalar. Och sen så satte jag dit lite korst. Vet du det? Korsdört heter det där. Där. Korasidört. I alla fall. Och sen här på den här sidan så var det att göra små. Det är två små inhägnader. Och sen på den här sidan så var det att göra en lite större inhägnad gjorde jag. Nu ser jag det förresten. Vi ska nog göra en gate eller någonting ut från den här sidan också. Men kommer jag nog göra. Jag tror vi gör så här. Vi gör det nu. Vi kan sätta. Vi gör det två brett här ifall vi vill få in en ko eller någonting. I och med att vi kan inte få in en ko i huset. Inte härifrån i alla fall. Men vill vi ha kor här eller hästar här nu så kan vi leda in dem den här vägen. I alla fall. Den här sidan är inget problem. Inte att få in dem i själva ladan. Men in i de här små grindarna här är det ju där dessvärre. Men i alla fall här inne som sagt så. Enda som jag har gjort nu är att jag har lagt ut lite. Och plankgolv här för att ja, för att vi ska ha det som golv och det är inte så där jätteroligt att titta på. Tycker inte jag i alla fall. Men i alla fall, vi ska ta och göra eftersom ett par hagar jag hade tänkt mig och medan en zombie dör bakom ryggen på oss. Framför var det visst, det var visst ute. Här tänkte jag att vi skulle ha som en lite stor inhägnad där som kunna hästar kanske. någonting i alla fall, vi ska ha djur här själva tanken. Sen vet jag förresten inte, jag tror nog att. Oh, har jag några. Ska prova och göra en sak. Kan vi sätta. Vi sätter cobblestonefens där. Så länge bara, vi ska fortsätta med det sen. Sen här inne så. Tänkte jag att det här är vanlig dirt här nu och det här kommer förbli vanlig dirt. Jag skulle tänkt mig lite för innan jag plockade den här. Men jag tror vi rensar ur allt. All dirt vi har här. Gör vi. Sen tänkte jag att vi skulle se om vi inte kunde ha blandat här. Vi skulle egentligen ha mer hö. Jag försökte jaga fatt lite mer hö nu. Men det har inte gått sådär jättebra har det inte.
Men vi tar och fyller på rätt med rätt mycket kortstört här istället. Eller dört. Det är inte dört vi ska ha. Jag menar vi ska ha höbalar. Skulle vi ha rätt mycket mer. Vi tar och... Nej, inte det hållet. Det andra hållet. Så vill jag ha dem. Nu ska vi se. Som sagt... de här andra höbalarna som... nej, vi måste ha mer höbalar här. Det här går inte. jag skulle gärna vilja ha lite höbalar här uppe också, hade jag tänkt. Jag skulle nog inte vilja ha så det jättemånga till faktiskt. Men här i alla fall, vi satte ju de här kobbestofensen här. Tänkte faktiskt skulle se och prova och se hur det blir om vi sätter vanlig okfens här också. Så att vi spärrar av nästan lite. Och sen så kan vi bygga upp här på sidan också. Så, frågan är, ska vi fortsätta upp med... Kan ju faktiskt göra det. Så. Kan vi sätta där också kan vi göra. Så att vi ramar in det här lite nästan. Nu vill jag nästan ha pelare här också. När vi provar. Nu känns det nästan som det här blir lite... för mycket. Jag hör en zombie. Ja, jag tror vi har det så. Vart är zombien? Zombien är lite orolig för han är väl inte i... i byn va? Är han på taket? Det här måste vi utreda. Kan inte ha zombie som spånar i byn. Nej, det var inte i byn som tusan var. Jag tyckte det lät precis som man var där jag var. Så. Nu slipper vi det bekymret i alla fall. Men i alla fall, vi ska fortsätta invändigt här ska vi. Sådär. Som sagt, skulle... Nu är ju nästan det här övergripande kortstört här. Som sagt, det skulle vara tvärtom. Det skulle vara nästan vara höbalar mest där tycker jag. Ja. Men så det kan vi nog ha det faktiskt. Jag tror vi behåller det så. Sen i den här lilla hörnan här så hade jag tänkt att vi skulle se om vi inte kunde ha som en liten arbetsstation hade jag tänkt. Hade jag kister på mig? Där. Så vi tar och sätter lite kister där så man kan dumpa lite saker där om man vill. Den ska vi se. Så tror jag att vi tar och... Nu har jag ännu mer zombisar. Det verkar inte vara en bra del utav stan det här. Kan vi ta ett par slabbar och sätta... Eller ett par trappor och sätta upp och ner där. Så där kommer vi åt den här kistan i alla fall. Jag tror faktiskt vi är så att vi tar och... sätter en items frame på den också. Får vi se vad vi kommer ha i den kistan sen. Sen har vi det här hörnet här också. Och jag tror att vi tar och... gör lite likadant här, att vi har en liten inhägnad. Tror vi sätter ju facklar också så det blir lite mer ljus här inne. Kan aldrig sätta för mycket facklar i en villageby. Inte för att behövde dem. Nej, jag tror att vi är så att vi tar och fyller i här med... Det var en vanlig dört, vi skulle ha kortstört. Som sagt, jag måste ha mycket mer högbalar. Frågan är, jag får nog be mig tillbaka till mitt originalspån snart och hämta det tror jag. Så att vi är på fence-gate där. Men som sagt, skulle vi vilja ha ett par öbalar här också. Det blev väldigt liten inhägnad blev det. Men det får vara så i alla fall. Här nere nu tror jag nog nästan, jag vet inte om vi ska göra så mycket mer. Det känns inte som att man ska göra för mycket heller faktiskt. Vi kan göra så här förresten. Jag tror jag inte med mig någon. Nej, det gjorde jag inte. För att jag tog med mig någon tavla. Men tydligen inte. Men här i alla fall uppe tänkte jag också att vi skulle ha ett par kister. Och jag tror bara vi tar och sätter ut två kister. Och sen sätter vi items frame på dem också. Och här i tänkte jag att vi skulle ha vete och lite morötter. Hade jag tänkt mig. Så att vi har någonting att mata djur med. Men som sagt, vi tar och kör upp det där
vet att jag har det till höbalar. Det kommer inte bli några mängder som sagt. Det kommer bli 5 stycken. Sagt, inga mängder. Men vi tar och fortsätter och fyller på här i alla fall. Vi kan göra så. Då har vi lite höbalar här i hörnan i alla fall. Vi tar slänga in det sista vetet där och de morötterna där också. Sen här uppe nu, här uppe är det ju ganska dåligt med belysning egentligen. Men jag tror att vi bara tar och sätter så kommer inte det räcka så där jättelångt. Vi skulle kunna sätta belysning här känns det som. Jag tror vi bara sätter där så länge. Nu ska jag bara kolla på det här blocket. 9 är det. Jag tror det är okej faktiskt. Men som sagt, här uppe också ser jag nu. Väggarna är ganska tomma. Men som sagt, jag tror inte vi ska göra för mycket här på insidan, tror jag inte. Sen i den här kistan här så kan vi se faktiskt, har några sadlar eller några rep eller någonting. Så kan vi ju ta och titta, det är zombies överallt här! Det är till och med mer än en zombie här, va? Tycker du det lät sådär? Det var det också. Det här avsnittet känner jag, det börjar bli långt nu. Men det känns som sagt att vi får rätt mycket uträttat får vi. Vi ska se här, jag tror jag har någon. Hej! Hej! Är det här 2 stycken? Nej, det var inte 2 farmarvilja, jag trodde det där först. Vi ska se, vad kan jag ha sadlar? Där har jag en sadel. Har jag rep någonstans? Det är den andra frågan. Jag tror nästan inte jag har det. Det skulle jag nog haft här i sådana fall. Men däremot så kan vi ta med en blomkruka kan vi och en oxidaisy kan vi ta med. Funderar på om vi ska slänga upp något mer på väggarna där inne, men jag tror inte att vi ska göra det faktiskt. Nej, jag tror inte det. Jag tror det får vara så som är. Vi har ingen slime här va, så att vi kunde göra rep. Nej, det har vi inte. Så, men som sagt, jag tror vi kan räkna hem det här lilla projektet nu. Tror jag. Nu har jag ju bara en sadel. Jag tror vi tar och sätter den där. Och sen så tänkte jag att vi sätter en blomkruka där också. Så. som sagt så skulle jag helst vilja ha lite mera höbalar här, men det är väl någonting jag får sätta dit efteråt sen. De här farmerna här ute där jag har vete börja och ge lite frukt som sagt. Men som sagt, jag tror att vi räknar hem det här projektet nu. Kan vi gå en bit ifrån? Ja, det ser inte så där jättedåligt ut ändå, tycker inte jag i alla fall, men det går även att göra bättre. Gör det, absolut. Det där fönstret där stör mig nästan lite på. Men, i alla fall, man kan inte få allting som man vill när man bygger. Kan man inte. Men jag tror faktiskt att vi tar och rundar av dagens avsnitt här utav Minecraft. Och jag säger så som vanligt. Gilla, kommentera och... Nej, vänta förresten! Jag tänkte jag skulle visa en sak också. Jag tror att jag har haft lite tur i den här viljerbyn. Jag har ju börjat och byta. Eller göra lite trades med de här viljerna för att se vad jag kan låsa upp för någonting. Och vi har en... Jag ska se, vart är det någonstans? Nu kommer jag få gå och leta runt i alla hus här, känner jag. Är det här inne? Nej, inte där inne. Inte där. Jag visste att jag skulle låsa in den villigen. Jag kommer nog göra det om inte annat. Han kommer nog få ett eget hus, tror jag. Som sagt, nu när jag kommer leta efter den villigen kommer jag aldrig hitta den. Nu kommer jag behöva springa ut hela byn. Där! Här har vi en Librarian Village, har vi. Och där har vi lög 3. Inget speciellt med det. Vi har lög 2 någonstans. Lög 1 hade vi också. Men! Är det här vanligt?
Jag vet inte. Jag har inte kollat upp det. Jag har för mig att jag hört någonstans att man kan få mending utav, att man kan byta till sig mendingböcker utav de här. Men som sagt, jag har ingen aning om hur vanligt det är. Har jag inte. Men i alla fall, det är alltid bra att ha en villager som har såna böcker. Är det. Men jag tror faktiskt, jag ska nog försöka trycka in här nere tusen någonstans där han får bo. Själv, tror jag, så att ifall det skulle hända någonting med byn så att han inte råkar dö för oss. Men som sagt, nu undrar jag av detta avsnitt. Och jag säger så som vanligt, gilla, kommentera och prenumerera om ni ser mer utav mig, Jumbomil. Så vill jag passa på och tacka alla som har tittat på denna lilla enkla video. Och så hoppas jag att vi syns igen i en annan video, en annan gång. Hej då!